Våren har kommit för att stanna, eller sommaren är på väg till, eller hur? Och vi har kört igång juniorträningen här med våra kottar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kottar är vi här. Och som kör igång, och det är tjejer allihopa. Oj, vilket slag det. Det var dåligt. Var det? Ändå rätt bra. Och du har ändå foppat topplarna var det ju. Så det var ju bra för det. Ja, får se en till då. Snyggt. Oj. Nu har det bollsprängning här. Då är det då tur. Alexandra, bra Alex. Kom ihåg på resningen. Och sen har vi Selma, Astrid, Engla, Tyra, Madde, Lovisa och Miranda. Snyggt Mirandis. Astrid var här också. Ja, inte bra med Astrid eller? Och här är legenden. Vi ska snart flytta på oss legenden. Du ska få Miranda plats. Miranda, nu flyttar vi på oss hitåt och så kan farbror Tommy, legenden, få låna plats. Hej. Hej. Vad heter du? Selma. Härligt. Plocka bollar. Ja, juniorträningen igång. Det var elakt. Ja, så. Tack så mycket. Hej. Ja, bra. Det kommer snart. Hur mår ni tjejer? Går det bra? Filma då skit. Ja. Nej, nu filmar jag. Här kommer Selma. Snyggt. Mycket snyggt. Hur känns det Miranda? Eller Astrid? Känns bra? Jag har fått ja, en. Härligt. Jag har fått i en. Det är bra. Och då är grabbarna igång med sin träning. Det är snart sommar. Vi har öppnat chipping in i alla fall. Öppen. Snyggt där. Bra. Tur i Mermont. Snyggt. Oh, Turis!